Hej, hej, välkomna till kanalen på YouTube. Idag spelar vi Vehicle Simulator. Så om ni tittar framför mig kan ni se långt bort här det ett hopp där. Så vi ska försöka göra det hoppet. Så nu gasar vi på. Och vi gjorde det. Uh-oh. Fast det är typ allt för den här videon. Vi ses i nästa video. Om ni vill ha några mer tricks på det här spelet eller något annat spel. Hejdå.